Transformers, Fans Project, City Commander. Med City Commander addonset också. Ja, här ser ni den. Jag har sett den massor med gånger på andra reviews. Det här är City Commander från Fans Project. Med tillhörande extra addonset med den här vapnet. Och så tillkommer de här. Så ja, så mycket mer är det inte. Som jag sett tidigare så kommer en instruktionsbok med som är formad med en serie som visar till slut hur man förvandlar och sätter på rustningen på roboten. Ja, som ni ser passar ihop färgmässigt och så vidare. Rullar bra ihop. Funkar bra. Vapnen som sagt går att sätta här. Det går att göra om så han kan hålla det i sin vanliga robotform. Man trycker fram den här. Så. Och följer upp den här. Så kan han hålla den som Ultra Magnus. Följer tillbaka den. Och drar tillbaka den här biten. Så ni säkert ingenting. Pressa fram den. Vrider den. Så vi klickar in. Så. Rör tillbaka. Och drar tillbaka. Så. Ja, transformationen är enkel. Börjar med att plocka bort de här. Lägger dem åt sidan. Vi tar bort Ultra Magnus. Och han ska förvandlas i princip hela vägen till robot. Det är någonting som ni har sett förut. Så jag tänker inte gå in något längre på det. Så. Ändå att man låter huvudet vara kvar nedfällt. I övrigt ska allting vara som det brukar. Man säger så här att en anledning till att man skaffar Ultra Magnus är ju, i alla fall i mina ögon, är ju just addon-sättet. Så, som ni ser så har jag satt dit stickerserna som följer med. Så de är ditsatta. Här sitter även ett par. Det är många som väljer att inte göra det, jag har valt att sätta dit mina. Så, vi lossar på de här två. Sen lyfter man bara av den här delen. Vi lossar här. Så, fäller in den. Man lossar där, fäller in den. Sen drar man bara den här rakt ut. Lägger den där. Här sitter hans punktskydd. Som vi kallar det. Vi särar på de här. Och de här viker man ner bak. De hamnar nästan där på automatik. Här pressar man in väggen så att säga. Och lägger dem här bak. Och fäller fram de här. Pressar in väggen och fäller fram den där. Just det, kan man visa att här har ni en reggplåt som det står City Command på. Så. Ja, för att göra de här redo, dra bort dem. Så. Och fäll upp dem. Samma sak här. Här tar man bara och särar försiktigt på den. Så. De här bitarna fäller vi hit. Och dit. Här tar man. Man fäller fram. Och lyfter upp hans huvud. Hakar fast. Och ni ser. Huvudet. Så. Nu kommer vi till den roliga biten. Jag ska höja upp kameran lite. Så tar man den här kroppen och den pressar man i princip bara på här. Den hittar ett fort
läge. När den sitter, då ska man fälla ner dem här. Om man märker att har den inte tagit så går de inte att fälla ner. Så där. Man tar den här biten. Den var ju så innan. Fäller ut de här. Och sen så ska man pressa på den här. Det här är den biten jag hade mest problem med, kan jag säga. Många har ju klagat på att det är svårt att få dit fötterna på honom och sådär. Men just den här lilla suspensoaren han har här, den har jag haft väldiga problem med att få sitta bra. Vi börjar så att se vad som händer. Nu tror jag den gick i. För att slippa massa trassel så tar jag benen först. Kruxet nu är att man ska vinkla in benen. Och sen pressa in dem. Och det kan vara lite marigt. Det gäller att hitta rätt vinkel nästan på direkten. För det tar i lite här och var. Så. Och sen när ni hör att det i princip klickar till sådär. Då är ni på rätt väg. Ni ser att hans ben ska in i den här skåran. Och när det klickar så är det klart. Sen fäller man bara upp den här och den klickar fast. Då tar vi nästa. Ska se om den går lika bra. Jag blir här en kort review på en så stor och fantastisk leksak. Nej. Lite vidare, lite dona, lite klicka och lite... Sådär, ser ni? Om ni har den här vant så de tål mer än vad man tror att de gör. Så att ni behöver inte vara allt för försiktiga. Så. Och så. Då tar man bara de här. De är i princip bara att trä på. Och så här. Vinklar rätt. Man trä på den här. Så. Slå ner armarna. Och vi tar hans fina axelskydd här. Vi ska se så det blir rätt. Den ska sitta här. Och man bara pressar ner den över. Och samma sak här. Så. Så, vi tar dem här. De ska sitta i hålen här. Så. Nu har jag självklart glömt min jämförelsefigur igen. Det är ju typiskt. Det blir en vana. Den här och den här går självklart att använda. Jag har inte frågat om man kan hålla i dem i och för sig. Men det är klart han kan hålla i den. Han kan hålla i den. Men det sköna med de här då är att de har speciella förvaringsutrymmen här bak. Här har ni ett hål för den här. Jag vill ha den sitta neråt. Men instruktionen visar att den ska sitta uppåt. Jag tycker den där kan vara lite knepig att få i. Så att det kan krävas lite våld. Den här ska in i hålet här. Jag sätter den neråt. På den. Så. Det är enklare om man inte följer ut underdelen här. Så att då får man in den längre. Så tar den inte i här bak heller. Så där. Den här då kan man hålla i den handen utan några problem. Den här biten som blir över. Ja, man tar bort den här. Drar neråt. Man viker upp den här. Och man viker ihop den här. Så tar vi tillbaka den här. Och fäster den här. Så har han, vad man ska föreställa, någon sorts jättestor raketkastare. Jag tycker den är lite grann sådär. Lite B. Men vi sätter den där. Och den är så pass tung att den gör gärna att hans tillbehör ramlar av. Så. Att, så. Flytta tillbaka den en bit. Men jag ser, det är en ganska stor och robust figur. Vi tar bort den här. Nu har ni i alla fall sett hur han ser ut med den. Den är alltså så pass stor att den
skulle kunna, att jag kan använda. Pang, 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 pang.